Luton McGrady. Otti siis tuo kolme. Se se mä joudun. Framme ja pumppa. If you're ready. Ota, sorry. If you're ready. Stand by. Helvete. Ja, oh, just det. Bra. Ah. You're finished. Load and shoot clear. If gun clear, hammer down. Open action. Muscle up. Så. Det var en pass. Scoring 116-01. If you're ready. Sorry. Are you ready? Stand by. If you're finished, unload and show clear. If gun clear, hammer down. Open action. Muzzle up. Tid 8753. Are you ready? Stand by. Jag når knappt fram till.
Ah. Finish and road show clear. Keep clear, hammer down. Open action. Muscle up. Range is clear. Are you ready? Stand by. If you're finished, unload and show clear. If gun clear, hammer down. Open action. Muzzle up. Tid 4-7-8-2. 4-7-8-2. Snyggt, Tobbe. Tack. Grym. Ja, jag tror allting var med. Nej. You're finished, unload and show clear. Den här förstoringen var groteskt värdelös. If gun clear, hammer down. Open action. Muzzle up. Shit, var den ghostade. Ghostade? Så in i helvete den här jävla förstoringen. Punkter, eller? Eller ja, 6 stycken. Oj. Så här lär jag mika fett. På varje smäll? Ja, första skottet gick bra, men... Hur, ja, men gåsar du upp hur länge hällde i sig då? 5 sekunder. Jag vet inte, det var ju helt värdelöst. Vad fan, det är ju för fan en aim point. Ja, en... Shame point. Ja, då lyssnar vi på markering, kom. Är någon som har åkt ner och bitit av eller? Nej, jag vet inte hur den är. Patrik åkte ner. Är det? Ja. Ja, fan vad nice. Ja, det var ingen höjdare. Lär jag fetmikat alltså. Det, nej, det vet du inte än. Vad ska vi se? Double mic. Ah! Double mic. Kom. Alpha mic. Alpha mic. Kom. Double mic. Kom. En double mic, Mike, kom. Ändå skål från 300 meter. Tack och bok. Are you ready? Stand by. You're finished, unload and show clear.
If gun clear, hammer down. Open action. Muscle up. Snyggt. Det var ju riktigt fort. Tack, men träffarna sitter nog därefter. 21,80. De är med. Det gör all in. 21,80 om den har fått i dig. Vad är lapparna då? Ja, det är lapparna här.